22 03 för matte 2b, matte 2b svux och matte 2a 2303. Ska läsa ekvationerna där. Som ni ser redan, det ser ut som vi behöver inte faktorisera, de är redan i faktorform allihopa. De är i faktorform. När de är redan i faktorform, som sagt, ni behöver inte faktorisera mer. Vad ni kan göra är skilja dem så. Så brukar jag x, den ena faktorn, x plus 5, lika med 0. Så den jag som en ekvation, då blir det som en linjär ekvation. Och den andra, x minus 1, är lika med 0. Och då löser jag båda. Den här är minus 5 där. Minus 5. Så den här blir 0. Så här jag skriver när jag har hittat x redan. Så skriver jag x av 1 där. Och minus 5. Och den här är plus 1. Plus 1. Förlåt för det. Plus 1. Så den här blir 0. Så har vi x av 2. Skriver jag. Därför. Bara för att beteckna att jag har två lösningar. Är lika med 1. B. Samma där också. Kanske jag kan ta en annan penna. Så att ni behöver inte bli förvirrad. Vilka? B. Samma där också. Så har jag redan två där. Så skriver jag. X minus 2. Är lika med. Vad blir det? 0. Sen x minus 3 är lika med 0 också. Sen läser jag plus 2 där. Plus 2 på ena sidan. Den här blir 0. Så har jag x av 1 är lika med 2. Plus 3 där. Plus 3 där. Och det här blir 0. Så x av 2 är lika med 3. Titta på b och c. Nej, c och d menar jag. Så c nu då. C, så har vi två faktorer, en faktor. Så kan vi skriva x är lika med 0. Och den andra är x minus 7 är lika med 0. Jag kan skriva direkt x av 1 där. Jag kan inte göra mer där. Här kan jag göra plus 7. Plus 7. Min 0. Så min x av 2. Måste vara 7. Så vi får d där då. Där grön penna. Exakt samma där också. Vi har två faktorer, så har vi x, så 1 är redan 0. Om ni märkte kanske redan, om en faktor är bara en term, så det blir 0 direkt. Så om ni märkte där, de två där. Och sen den andra är 3 plus x är lika med 0. Och då x vill vi behålla, men inte positiv 3, så minus 3 till båda blir 0. Så x är lika med negativ 3.